Hej! Visst kan svensk politik kännas som det unga paret som nyss köpt ett hus. Avlopp och dränering är slut, men de väljer att renovera köket. För det är så mycket roligare och ger många fler likes på sociala medier. Det går så där efter en tid. I oktober 2020 konstaterar Svensk Handel att mer än hälften av Sveriges butiker har blivit utsatta för brott den senaste tiden. Organisationen Företagarna slår i en nyligen publicerad undersökning fast att 51% av Sveriges företagare upplever otrygghet på grund av för låg polisnärvaro. Svenskt Näringsliv konstaterade i en rapport i slutet av 2020 att den sammanlagda kostnaden för brott mot företag i Sverige inte understiger 100 miljarder kronor per år. Det motsvarar 2 hela budgetar för rättsväsendet. En statsapparats allra mest grundläggande funktion är att säkerställa de skötsammas trygghet från kriminella. I det ingår att skydda företagen, som är det som i grunden genererar alla de skatteintäkter vi har. Utan företag blir det inga skatter på sikt. Känner du att detta är något du vill ändra på? Prata med dina politiker. Det är det som har makten att prioritera det som är viktigt. Dela gärna och stort tack för att du tittade.